Ja, vi är ju en värdshus med restaurangverksamhet. Det är öppet för alla katt både för lunch och middag. Och så är det väldigt mycket bokningar för företagsfester och bröllop och minnesstunder, födelsedagar, vad det nu kan vara. Det är nog ingen i personalen som har inte någon gång känt sig åtminstone iakttagen eller har haft en känsla av att det är någon som står bakom eller att man ser att någon skugga som rör sig. Och först och främst är det ju i Rävagården, gamla byggnaden. Jag har varit med om att jag har stått ner i hallen och sen började det låta som att det är en boll som ramlar ner och sen studsar vidare på golvet. Det är mycket, mycket sånt helt enkelt som vi har varit med om. Saker som man inte riktigt kan förklara. Så sagt, mycket känslor och mycket det här att man är inte ensam helt enkelt. Men det som sägs är att det är en auktoritär person som har tagit hand om byggnaden tidigare, som fortfarande är väldigt mån om att det här ska gå till på rätt sätt. Och så kan det också kännas ibland att det är någon som tittar till och ja, finns det i bakgrunden. Inte dumt på något sätt, men ja, vill hålla ordning och reda på allting. Men det finns också en lekfull och nyfiken känsla ibland. Någon som verkligen tittar på en och är nyfiken. Ja, lite mer som ett barn, som man kan tycka. Då har vi tagit oss till Umeå och till Brännlands värdshus. Fick tips om det stället. Jajamän. Att det ska vara väldigt aktivt. Vi har fått tillgång till två byggnader. Det är ju den här Rävagården som den kallas för, den äldre delen. Och sen har vi då Storgården, ja, precis, som är här då. Otroliga grejer som har hänt här egentligen. Vi har ju varit ett tag här, vi har satt i ordning grejer, vi har fixat upp alltihop. När vi kommer in här så är Johan redan här, vi har övervakat och... Det har redan skett konstiga saker, men vi ser om det kan ske igen. Mm. Vi vet inte om det är paranormalt eller om det finns någon logisk förklaring, men vi ska testa allting här. De har ju vittnat om massa saker. Det klassiska att man känner sig väldigt iakttagen. Man hör någon som går, man pratar om ett litet barn som tittar fram, man hör bollar som studsar. Men den här känslan att man inte är själv, den är ganska tydlig här inne av de som har vistats här. Och det är en väldigt känd plats här i Umeå, att det säger att det händer saker här. Så att hoppas verkligen att vi har något riktigt, riktigt speciellt ikväll. Jag är jättesugen på att gå in. Ja. Jag behöver bara köra igång. Vi kör. Ja. Här kommer vi in i den här. Det är lite mer ljud i den här avdelningen. Men här är ju själva baren. Vi glömde ju säga det också. Vilma är ju med oss. Ja. Men hon har inte fått komma in här. Nej, precis. Hon får ju komma in sen när vi känner att okej, det här hittar vi, får vi se. Och sen är det, du har ju en massa namn, ja, på personer som har dött i en sjö längre bort här. Ja, i älven faktiskt. I älven där borta. Ja. Och vi får väl se vad hon tronar in på. Vad de tror så är det väl en liten pojke som springer här, som är den här skuggfiguren som leker med den där bollen. Det som är intressant är att jag hittade ju i böckerna här att det är en liten pojke som har drunknat med sin pappa i älven här, långt tillbaka, 1800-tal. Ja. Vi ska se om vi kan tuna in, vi har inte namnet på den här pojken. Men vi ska se om man kan tuna in på något efternamn eller någonting sen. Det vore ju spännande. Precis. Känner att man dämpar rösten lite av någon anledning? Som att man är lite så här... Vi pratar som om vi vore en kyrka eller bibliotek. Ja, fast vi är ju ändå, vi är helt själva här. Det är ju typ en festlokal här. Eller hur? Hur stort som helst. Men ändå det här att man ska vara lite lågmält. Och det finns ju... De som jobbar här säger att det är, de har ju fått till sig en man som är här. Mm. Och att han är väldigt auktoritär. Och att han bryr sig om stället. Och han kallas för Räven. Mm. Så Räven, om du är här nu... Smäll i någonting här. För vi kommer gå runt nu och försöka hitta dig om du är här. Flytta på någon stol här ute. Finns lite saltkar och finns lite vaser och ljushållare. Och ni hör ju nu drar igång lite kylar. Kylarna går igång, vi har en ismaskin här. Det är tyvärr, så är det, vi står vid det som är, det är ett aktivt kök, det är ju fortfarande servering, det är ju öppet här. Men vi har alltså det ljudet som är, vi har en ismaskin också här som, vi har full koll på alla ljud här. Men vi har ju instrument som krävs att det ska, förändringen ska ske om vi vill testa det. Mm. Så
Men ska vi testa en gång bara uppe innan vi går ner till källaren? För jag tänker vi... Jag kollar den där öppna spisen där. Ja. Eller vad man nu kallar det. Ska vi prova där? Där borde det ha varit människor som använt den här. Testa. Kör en PRS. Jag kör igång polterscripten också. Ja. För lite kommunikation och så ser vi om vi får igenom någonting. Prova lite snabbt här innan vi går vidare ner till källaren och så jobbar vi oss uppåt sen. Om det är någon som brukar vara här och lägga på ved, hålla den här värmen igång i huset. Kan du röra vid den här järnpinnen? Om räven är du här, kan du gå hit? Varför? Varför? För visa om du är här. Investigation. Ja, vi är här och undersöker. Wow. Bra. Tack. Ta tag i den ordentligt. För då vet vi att du är här. Där kom lite rysningar. Ja. Som ändå dök upp så här från ingenstans. Varför? Räven pratar vi om. Investigation. Ja. Och så får vi någonting på PRSen. Så ta nu och rör vi den här en gång till. Reagera. Wow! Hunting. Alltså du fattar ju vad du håller på med här. Wow! Har du... Det här är ashäftigt. Tagg. Ja, dra i någon av oss. Håll ut grejerna nu. Oh, alltså nu ryser jag på armarna. Alltså, det här var länge sedan, Niklas. Det var så här bra. Ja, direkt. Nu. Bra, räven. Säkert. Sure. Var länge sedan det var så här bra. Kan du dra i någon av våra kläder eller flytta en stol? Alltså, kolla det där. Okej, räven, du som är, kan du backa undan? Vi förstår att du är vid oss här nu då. Kan du få den att sluta en gång till eller gör någon urladdning i den här stora salen istället? Oh, alltså det är skriker verkligen. Rädd, afraid. Du behöver inte vara rädd för oss. Men, tänk om det inte är räven då? Är någon annan än räven här? Är det den lilla pojken som är? Kan du släppa den där då? Är det du som kallas för räven? Kan du släppa den där nu? Klart. Klart. Okej, om du är färdig, släpp den där då. Vad var det för ljud? Var det en stol eller? Gick du mot en stol, Victor? Spola tillbaka, säger den. Gjorde du någonting precis? Det var något ljud som kom igenom här. Vad hände då? Direkt. Alltså den där PSen ger sig inte. Jag ser vad som händer om jag går mot den då. Om pojken är där, kan du backa undan? Ja, den är helt. Wow! Vi tar och testar då. Vi flyttar på den här. Sätter den en bit bort här. Ställer den här. För jag tyckte jag hörde en stol här. Är det okej att vi är här med dig? Var? Where? Var? Ta i den igen. River End. Ja. Det är ju coolt. Floden är ju här nere. Precis. Så är det en liten pojke som är här med oss nu som hör vad vi säger. Som letar efter sin pappa som också drunknade med dig. Kan du gå fram till den här lilla grejen på bordet? Du ryser lika, jag ryser upp i kinden eller i skägget. Typ. Ja, det är bara lite efter dina armen. Här. Ja, det var sjukt. Den pojken, du behöver inte vara rädd för oss som sagt. Vi är här och vill gärna kommunicera med dig. Men om det är den här så kallade räven. Om det är du som styr och ställer här. Du har en auktoritet har jag förstått. Och vi kommer vara här ett bra tag. Så om du kan ta i den där då, så vet vi att det är du som är här med oss. Wow, statiskt fält. Bra. Så räven, om du är där nära nu så ser vi att du är precis vid den. Så ta in den där järnpinnen. Ja, precis. Bra. Bra. Lys upp där. Du kan lysa hela om du vill. Gå nära, du går runt den här enheten. Vad var det? Jag hörde som någon... Ja.
Kan kommunicera via den här saken jag har i handen också. Prata om du vill, säg och halsa, alltså du kan säga vad du vill till oss här. Nu smällde det igen. Ja, jag hörde också. Var det du, Viktor, eller? Nej. Hörde du smällen? Ja. Det var en smäll. Jag vet inte vart den kommer ifrån. Jag hör det som i rummet, jag vet inte, det är ingen övervåning här. Nej. Det är så jävla lustigt, för alltså, nu är det nog första gången jag är riktigt rädd. Kände du så? Ja. Alltså det är lite sådär som att jag vill inte vara här. Oj. Så pass. Ja. Okay. Och det är ganska sjukt, för vi är ju i den lugna delen och här ja. Har de inte upplevt så mycket. Men jag måste bara säga så, jag har en liten teori där, Viktor. Jag tror den här auktoriteten är på dig. Att han ger det här till dig, för han vet om han kommer in. Diablo. Ja, Diablo. Då försöker du skrämmas. Den försöker få dig att bli rädd så att det här avbryts. Och det kommer inte avbrytas. Nej, alltså. Diablo fick upp direkt här. Om du ska göra någonting så gå på mig. Inte någon annan. Ja, du kan gå på han också. Det är helt okej. Okay. Växer. Växer. Diablo växer. De upplever ju inget obehagligt här. Snarare att det är en auktoritet som är här och kollar till stället. Men du skickar väldigt starka signaler då, till och med till våran kameraman här. Okay. Alltså, och kolla, så håren bara så här, knottrar. Det känns som att det är någonting här med oss. Ja. Just här, går du med Viktor dit bort. Jag står framför övervakningskameran. Okej. Okay. Tusentals. Okej. Okay. Det är någonting bredvid oss, tusentals. Jag utmanar dig att komma hit och ställa dig bredvid mig nu. Om det är du, räven, som har den auktoriteten och den starkaste energin på hela den platsen. Kom och nu och rör vid den här antennen. Det är väldigt lite begärt. Dra ut en stol annars. Kolla. Va? Kolla, det börjar glöda. Läraren, teacher. Ja, du kan lära upp oss hur mycket du vill, men får du någonting att flyttas på här? Knuffar ut båda stolarna här kommer jag att gå ut härifrån på en gång. Jag tror inte du vågar det. Not. Nej, du kommer inte göra det. Det jag vill att du ska göra, ta tag i den järnpinnen bara så jag får höra hur den låter. Jag har glömt bort ljudet. Om Viktor känner av dig, ställ dig bredvid den där. Få några lampor att börja lysa där. Men den pratar om andra grejer, den börjar snacka om USA-grejer, men... Wow! Kasta. Det där var inte ismaskinen, det var en dunk någonstans. Planen var bara att vi skulle gå förbi det här rummet och gå ner till källaren. Ja. Men vi är fast där uppe nu. Då har man inte upplevt någonting här. Kristina, jag skulle fråga hur många, vi pratade om 1000, så jag ska inte beställa hur många är det här. Fick upp 9. Okej. Okay. Frågan är vi ska, det är ju mycket här. Mm. Det blir intressant att se vad Vilma att Jona upp någon kommer in här. Och verkligen. Och så får dig, Viktor, känna sig också. Jag tar den här nu. Och så vi gör det, vi måste ju ner till källan. Precis, vi rör oss neråt där ändå. Ja. Men sjukt att det här var så mycket här. Jag håller med, det var ett större obehag här än vad jag trodde det skulle vara. Men det var så spot on så mycket. Det som är så skrämmande också. Det blir så spot on. Det är precis som det står en person till här och pratar till oss. Ja. Kan göra det vi gör. Men rysningar släpper inte. Har du med det? Nej. Okej. Okay. Men vi gör så. Vi går ner till källaren. Vi lämnar det här rummet. Du kan gå emellan, Victor. Jag kan gå bakom. Det känns obehagligt. Håller du dörren där, Tom? Är vi här i baren? Kommer vi ner till källan här. Har vi någon i korridoren här som kan öppna någon av de här dörrarna som är på min högra sida? Jag lägger ett instrument längst bort. Okej. Okay. Vänta. Det lät som något dum. Så jag vet inte var det där kom ifrån. Det lät som ovanför. Det känns stort obehag vid det här rummet.
Så om du är här inne, kom ut hit och rör den här. Jag ställer mig lite här bara. Så de energierna som är på den här våningen, får någon dörr öppnas och stängas? Är ni rädd för räven där uppe? Lilla pojken är nere och springer. Gå fram till den som ligger på backen där, på golvet. Jag provar gå med poltskripten bara rakt framför där. Försök kolla till kanten för att se om poltskripten. Är du här nere? Finns någon här med oss? Och jag. Pannrum. Här var vi aldrig in i klassen. Nej. Vi kollar in här. Vi kollar då. Här i pannrummet är någon som står här. Någon som har jobbat här kanske. Nio är det sista jag fick. Jag stänger dörren lite lätt bara. Så har vi en övervakningskamera så ser vi om maskinen går igång där ute. Plus att om de vill kan du stänga dörren. Ingenting på kommunikation här i alla fall. Nej. Det är inte heller det här rummet de har upplevt obehag. Nej, men det är ju samma som det förra ändå. Nej, det är sant. När vi utreder så är hotspotsen. Ja. Men hela huset ska gå igenom. Och det vi hittar, det är det vi hittar också som vi lämnar över sen också. Och säger att ja, du sa att det är lugnt här, men här var energin mest, ja, exakt. Mest på. Men det är ju så också, de kanske inte stör. Nej. Men de är där. Men jag tyckte det var så intressant där uppe, för det var så spot on. Ja. Alltså allt som kom, det som du sa, det som vi stod och pratade med någon. Precis. Som kommunicerar via den och PRS. Ja. Två verktyg. Ja, det är sjukt. Ja, häftigt. Det är helt galet. Men ingenting här inne som kommer igenom just nu i alla fall. Vi går ner till rummet. Det var ett obehag. Ska den vara kvar ute eller ska vi flytta in den? Ta med den in hit. Det är inne i rummet om man känner det obehaget. Ja. Jag tar med en stol. Sätter den här stolen mitt i rummet. Så den energin som är här nere. August fick jag upp ett namn. August. Så August. Om du är här. Okej. Okay. Nummer. Barn. August barn. Tänk om han heter det, han som vaknade. Oh. Nu vet vi inte. Vi kommer kolla det, vi har telefonen där uppe. Ja. Vi har bara en bild på dokumentet. Det är väldigt många namn. Men det är sjukt att det kommer igenom. Det här rummet, där hade vi ingenting. Nej. Här när vi kommer in här så är det där obehaget där. Ja. Direkt får vi ett namn och child. Jag lägger en rörelsedäckare i korridoren också ifall. Alltså, nu kommer rysningar tillbaka, Niklas. Ja. Alltså, jag vet inte om ni ser det. Bara knottrar sig på min arm. Jag lägger då ner rörelsedäckaren här ute ifall han springer förbi här ute. Mm. Hello, welcome. Till namn, Paul, kom igen. Paul. Exakt, när ni sa welcome så bara Paul. Okej, nu är det två namn, August och Paul. Har ni drunknat här ute i älven nedanför det här värdshuset? Ni kan knacka i glas och så här och ni kan få låta så här. Ska vi slänga ner någonting från hyllorna här? Skämt. Joke. Du får göra ett skämt, du får spela oss ett spratt, du får göra någonting som du tycker är roligt. Kan du göra någonting åt oss? Hur känner vi PS-versionen nere? Intention. Ja, det är meningen. Alltså deras intention. Ja. Får göra det. Niklas kommer ta upp ett verktyg som du kan prata med. Och du får kommunicera vad du vill gärna. Mycket. Ja. Du får kommunicera hur mycket du vill via den här. Så säg ditt namn, du får
säga din ålder, du får hälsa ägaren någonting, du får ju exakt vad du vill här nu. Stäng ner den då medans. Ja. Jag startar upp här, vi kör då diktafon, försöker vi lyssna om energin och vi säger någonting. Jag håller min hand där, så kommer vi ställa en massa frågor, så spelar vi upp det, så får vi höra. Så den här energin som är här nu, du ska spela oss ett spratt. Vem är du? Är du rädd för oss? Är det en liten pojke som är här nere nu? Heter du August? Kom hit och skrik i den här apparaten jag har. Har du drunknat i älven här nere? Stoppa den där. Så den här energin som är här nu, det låter ett straff. Vem är du? Är du rädd så? Jag vill ta den där. Är det en liten pojke som är här nere nu? Oj, en liten pojke. Jag tyckte det lät som det. Är det en liten pojke som är här nere nu? Heter du August? Ja. Kom hit och skrik i den här apparaten jag har. Jag kommer. Shit. Igen, alltså kolla mina armar. Alltså, vad alltså det är, jag bara, en liten pojke. Ja. Är det August? Ja. Och så, lyssna, hör du det? Jag kommer. Men det är första... Ja. Alltså så här visk, jag vet inte, hörde du Victor? Ja. Lite svagt. Så bara. Jag kan spela upp det i den micken också. Är det en liten pojke som är här nere nu? Heter du August? Kom hit och skrik i den här apparaten jag har. Har du drunknat i älven här nere? Ja, häftigt. Men gör så här, ska vi... Det är lite lugnare här tycker jag, än de andra platserna. Jag tycker vi gör så här, vi tar upp det vi har och så går vi tillbaka dit upp vid öppna spisen och kollar om räven är där och vi skriker åt oss. Ja, om vi kör den kommunikationen. Kör den. Vi tar en EVP där uppe också. Ja. Försvann obehaget, Viktor? Här nere försvann det lite, ja. Alltså det trappas ner hela tiden. Ja. Gör det. Sen när vi kommer tillbaka när vi går upp nu då? Ah, min tinning. Va? Åh, vilken jävla smäll i huvudet. Slå dig. Känns som jag gick in i någonting. Högg du till eller vad det var? Ja, det högg till. Precis när jag gick in i någon dörrkarmen. Okej. Okay. Gör så här, vi lägger inte ut någonting. Jag ska bara köra EVP direkt. Ja. Vi kör här nere då. Jag kommer göra också. Jag kommer bara lägga den rakt ner här. Så det här vi fick. Just det. Så du räven, om du är här nu, kan du skrika rakt i den där? Är det du som bestämmer i den här byggnaden? Kände Viktor av dig innan här? Måste vi vara rädd för dig? Vill du att vi ska lämna det här värdshuset? Kommer du visa dig för oss ikväll? Vi kommer ta in ett medium hit. Och hon kommer att få kontakt med dig. Kommer du bli arg då? Wow. Hör ni det? Någonting som... Det här. Någonting metall. Stäng. Jag stänger den. Ja. Var inte den här? Nej. Jo, den. Det är ju det, hör ni? En gång till. Nej. Någonting förflyttades där. Nej. Det är den där tången som hänger då. Nej. Du fick ju det tidigare. Jag fick det. Kolla om jag tog i krukan där. Nej. Men något metall, något som... Det var reaktionen på medium. Ja, ja. Ding. Vi vill lyssna på den här först då. Så du räver något med det här, men du skriker rakt i den där. Men du som en stämmer i den byggnaden. Kan det Viktor av dig innan här? Låt det
Det är ett skrik samtidigt som den. Om vi tar in ett medium i, om hon kommer att få kontakt med dig, kommer du bli arg då? Någonting är det ju här som... Ja, och där hör man direkt att vi ska ta in ett medium hit. Och då plingar den här äken, eller någonting flyttas. Ja. Som är knackningen. Nej, det är något som förflyttas här. Flytta någonting ordentligt om du är rädd för att mediumet ska komma hit och förflytta det till andra sidan. Sjukt. Ja, häftigt. Ja. Okej, men ska vi gå vidare då till den delen som sägs vara mest aktiv. Ja, vi måste ju det. Men superintressant här. Jag vet inte, är det obehaget kvar, Viktor, eller har du släppt? Det var obehaget när jag kom upp hit igen. Det var det? Mm, men det börjar kännas lugnare. Ja. Men vi går hela vägen förbi övervaket och så in i Rävagården som det kallas för. Precis, vi tar med lite REM-TD och sånt. Ja. Vad säger du, Johan? Jag vet inte, jag är helt förstörd. Alltså jag bara sitter och somnar här. Klockan fanns inte mycket alls. Va? Jag är helt förstörd. Jag har alla känslor på en utredning. Jag är helt dränerad. Ja. Ja, det har hänt jättemycket grejer redan på de ställena. Ja, jag har sett. Men, alltså, ja. Men ska vi slänga ut det härifrån då? Vi slänger in Johan i bussen. Det kanske blir mer på oss då. Ska vi prova det? Vi kan ju, vi hör av oss till dig sen när vi ser att du kan komma tillbaka och så kör vi på här. Ja, men precis. För allting är ju igång. Ja. Allt så går. Nej, du in och... Det är jag inte känt in helt sjukt. Nej, vad sjukt. Och du brukar ändå ha mycket energi och så här, men... Jag känner mig helt överkörd. Du ser ju helt här matt ut. Vi väntar till Johan har gått ut så får han samla sig. Det är så här man måste göra. Man kan tvinga sig att sitta kvar, men mår man som... Man mår, så är det inte bra alls. Nej, till slut kommer vi komma ut och ligga på golvet. Ja, men tänk, Johan har ju alltid bara matat på. Ja. Och när han säger så, då är det någonting. Ja. Alltså, han brukar aldrig vara så sliten. Nej, och det är ju det jag menar. Vi har också varit här några timmar. Vi har satt i ordning allting. Vi har ju gått runt och tagit stockbilder. Vi har flygit lite drönare och sådana här saker. Mm. Men vi har som inte stannat upp och varit på en plats. Nej. Vi har inte suttit ner. Vi har faktiskt inte ens stått så länge inne vid den öppna spisen. Nej. Och den här energin verkar ju veta om att påverka dig först, påverka Johan, få alla som lämnar den här byggnaden, det sker inte. Nej. Vi ska ha lite svar här. Ska vi kolla namnen förresten, när vi ändå är här? Mm. Alltså man känner ett jäkla obehag ditåt när man står och tittar här. Vi ska ju ditåt. Vi är, ja, superintressant. Jag ska ta och kolla här. Vi fick ju Paul. Jag har ju en hel, foten är sidan med de som har drunknat, det är de namnen vi har. Vi har ingen namn på barnet tyvärr. Jag kollar lite snabbt om det är något. Det är ju Per, Olof, Erik, Karl, Olof igen, Karl Fredrik, Johan, Jonas, Nils. Så att just nu Anders också ser jag. Men August? Ingen August. Nej, men det är ju det här. Vem vet vad har hänt här? Nej, för det står bara så här. Per Persson Enrot drunknade 21.9.1839. Han var 29 år tillsammans med 7-årige son. Så det står inte ens något namn på sonen. Nej. Men det här kanske man kan kolla upp. Det borde stå i någon kyrkbok, ja. Liknande. Så det kan ju hända att någon tittar nu eller att vi hinner titta på det. Ja, precis. Ja, häftigt. Nu kryper det på från alla håll. Jag börjar känna mig iakttagen. Jag vet inte, från alla olika håll. Okay. Så är det också. När man vet att man har en deltagare som Johan och han sitter där. Då vet man att ända bort till Johan är en trygg plats. Ja. Där borta vet vi att där sitter någon och har full koll på om någonting händer. Vi plockar precis bort den. Nu känner man. Nu kan du trycka på från varje ställe. Mm. Och Johan sitter ju närmast den delen som är mest aktiv också. Och han känner sig helt slut. Men vi går dit direkt. Du tar du bussen istället? Jag tänkte att vi ska med bussen kanske. Framförallt om det är nu barn. Jag tar med Rentheaden också ifall att. Vi provar det först. Ja. Och säger också det. Det är det som är så intressant. Det här stället är ju också ett... För oss är det ett relativt okänt ställe. Ja. Och det är det här man aldrig vet. Det är det här som är så spännande med det vi gör. Man vet aldrig var det är som störst kontakt där man får det mest obehagliga och kanske det mest fantastiska beviset. Nu är vi här i en... Vad många kan tänka, ja, men det är väl inte så stort hus. Och, men så mycket grejer redan
Det är jätteintressant. Det är jättehäftigt. Jag har igång polterskripten igen här. Har du chans att kommunicera? Här får du nästan berätta, Niklas. Att ja, jag ska ta och göra det. Du och jag, Victor, vi håller på här. Fixa. Jag skulle gå ut till dig. Vi håller på att ta lite sån här rekonstruktioner och det. Det som sker här är att en stol flyttas här inne. Jag hör att något flyttas, men jag förstår först inte vad det är. Vi ser när det faktiskt är en av de här. Så nu har jag Tony ställt upp den efter en linje här och vi vet ungefär hur den står. Jag tänkte jag kommer skjuta PNB mot den här. Nej. Vad hände? Rasade som... Så. Ja. Sen är det i det här hörnet. Folk har sett... Wow! Oh. Okej. Okay. Direkt. Så du som är där ute, kom ut hit. Vad är det för ställe? Ganska spännande att det börjar så fort. Okej. Okay. Vi försöker kommunicera med det som är där. Du vet hur det fungerar här nu. Är det en liten pojke som är där inne och som flyttade på stolen? Okej. Okay. Okej. Okay. Är du rädd för oss? Eller vill du leka med oss? Okay. Leka med oss. Kan du få den här stolen att flytta på sig en gång? Kan du röra stolen likadant som du gjorde innan? Så kan vi leka tillsammans. Heter du August? Dog du i älven här nere? Drunknade du? Okej. Okay. Typ jag hör någon som också. Jag vet inte vart det kommer ifrån. Om du är uppifrån eller därifrån. Okej. Okay. Kom ut hit till mig istället. Jag har nalle här till dig. Kom. Starta den här åt dig. Jag säger, sätt också en buss här som du kan leka med. Så om du vill kan du gå fram och röra den. Och kom ut till oss här. Du har chansen att prata via den här också. Bra, kom nu. Kom hit nu. Du vet inte vad det är för oss. Den lilla pojken. August, eller du som drunknar här ute. Kan du... Vi vet att du kan få den där. Kan du komma ut hit och flytta på den här bilen? Vill du leka med den nallen? Jag lägger nallen närmare där. Gör det. Här har du. Många. Många. Okej, är ni fler som är här? Jag tänker att det är många grejer här nu. Jaha. Kanske. Vi provar att släcka den här så vi hoppar till nästa. Gör det. Du vet, om du backar från den kommer jag kommer att stänga av den så kan du komma ut hit till oss. Nu har du laddat på med den kraften du behöver där. Skulle du kunna lägga PRS:en också på stolen där borta? Mm. Och se om den har status också där borta. Ja, prova det då. Jag lägger en annan sak här så kan du leka med. Så den kan du också bara ta i. Fråga. Okej, okay. Kan du ta i den där järnpinnen som är på stolen där borta? Kan du gå nära den? Nu ska vi in i det här styrelserummet jämte. Vi lämnar de här grejerna här. Låter bussen vara. Ja. Så går vi in i rummet jämte bara. Vi har ju övervak i det här rummet så vi fångar ju allt. Get. Får. Vad för någonting? Mår du, Johan? Nej, helt knäckt. Ska vi se om Vilma kan
hjälpa dig. Du har med dig en kvinna inifrån. Ja, det är så. Ja. En äldre kvinna som är, hon, jag vet inte varför, men hon fastnar på dig mycket. Hon är liksom med här nu. Hon gick med dig ut. Okej. Okay. Ska se vad hon, om jag kan liksom skjuta in henne igen. Ja, tack. Så att det, men det är någonting med dig, alltså något, du påminner om en son till henne. Som hon hade då när hon levde. Okej. Okay. Ja, hon hade en son som också heter Johan till och med, säger hon. Ja. Den här kvinnan går igen ganska mycket. Alltså, jag tror det finns ett kök där inne. Har du suttit i köket? Alltså, nej. Nej. För att hon visar sig i ett kök där inne i alla fall. Och att hon rör sig mycket där, om det är någon skåplucka eller något som hon har hållit på med. För att hon gör ljud ifrån sig i alla fall. Okay. Och hon fastnar på dig direkt och är med dig. Men jag ber henne gå. Och så ska jag spraya en smutsing över dig. Och hon luktar här lite. Ska försöka inte. Så bara liksom andas du in den här energin. Och så släpper vi det som inte tillhör dig, så att du kan vakna till igen. Det känns som att det lurar en smäll någonstans. Det känns jätteskumt att säga det, men det känns som det. Gör en hög smäll här inne, eller kasta ut någon av de här böckerna här. För vi sitter i en av de äldre delarna nu här. Om det här var ett styrelsemöte så är det bara män som får vara här. Vad händer när vi tar in Vilma här sen? Mm. Det blir intressant. Hur går det, Viktor? Nej, det här var inget roligt. Vad är det? Nej, jag känner att det här är inte kul. Är det obehagligt eller? Nej, jag vill bara att det alltså, tar slut. Så här, när ni pratar om Vilma, bara kan inte hon komma in? Då får du känslan att... Ja, alltså så här, kan inte hon komma in och att det händer någonting? Kan vi inte få honom på bild och så åka ifrån? Det är typ så. Mm. Jag har fått Johan att lämna nu. Nu påverkar den Viktor. Ja. Alltså det känns som att jag kommer bryta ihop. Typ. Att du känner dig nedstämd? Ja. Alltså, ledsen, rädd. Det var sjukt att du känner så starkt. Hur vill du göra? Vill du gå ut ett tag? Ska vi gå och sova utanför ett tag? Känner du släppe? Jag tror nästan vi måste göra det. Mm. Vi lämnar en stund och så kommer in igen sen då. Ta lite luft och så. Ja, vi får prova. Ja, vi testar. Mm. Det är klart. Ja, fan. Låt den här vara kvar. Kändes som att hon gick, men att hon stannade upp. Det, jag kommer nog få kontakt med henne där inne, tror jag. För det kändes som att hon hade mycket att säga. Just att hon fastnade i dig, men jag tror hon har... Det känns redan bättre. Det är helt sjukt alltså. Mm. Känns det som att du blev piggare. Nej, alltså du är ju tillbaka. Ja. Och där står de och filmar nu. Jaha. Ute? Ja, då är det de som har kommit. Det var sjukt. Kan du säga vad det är? Kan du få fram något så här, vad det känns som att det är? Eller bara så här nedstämd känsla eller? Men det började ju där inne ju. Ja. Så fruktansvärt rädd. Så riktigt obehag eller? Ja. Jag kommer ihåg det lite ifrån Conjuring. Det är ju första utredningen om man säger. Ja. Nere i källaren så tappar jag allt sug. Alltså så här, fan detta är inte kul längre. Mm. Och så fick jag ju sätta mig där uppe lite ju. Och sen släppte det efter en stund liksom. Mm. Men nu är det så här, jag bara känner så här, fan jag vill bryta upp liksom. Mm. Pallar inte. Ja, du var nära tårar där. Jag såg det när du till och med började ha svårt att prata. Ja. Men vad är det som gör det här? Vad är det för slags energi som kan få Johan med... Men tänk också, han har mycket energi. Ja. Och han är totalt dränerad. Ja. Han har gjort det här. Jag vet inte. Men någonting är det som påverkar, jag tänker. Det måste ju vara någon laddad händelse, något som gjort som att som ni känner in, som är så himla så här stark. Ja.
som gör att man verkligen känner för stället, att man nästan bara, att det är så sorgset, nedstämt. Du säger att vi är ju hispiga hela tiden, det rasar lite snö. Ja, men att stå bara titta på det här, känns det inte, det är ingen glädje. Jag kan förstå på ett sätt vad du säger, Viktor, också. Släpper eller vill du bara gå längre bort? Ja, vi testar att gå lite längre bort. Så här brukar det inte vara. Nej. Jag är ju taggad för fan. Ja, jag vet. Vi satt ju liksom när vi käkade så här. Ja, nu så vi köra lämnad 20 minuter och ni skulle gå omkring där liksom. Ja, men jag brukar ju annars känna så här när det går igång instrument. Då blir jag ju taggad istället. Mm. Men det blir bara mer och mer obehagligt hela tiden liksom. Kände du mer att undra vad som kommer hända, typ att börjar det så här, att det kan bli värre eller att du... Eller... Ja, men då hoppades jag på att det inte skulle bli värre. Nej, typ. Alltså min, till och med så här när det händer saker så tänker jag ju ganska logiskt över saker och ting hela tiden. Sen har jag visst att instrumenten går igång, där har ju inte jag en logisk, ja om det nu står jämte någonting eller sådär, men smällar och dittar och datta så här, men det kan vara pumpen, det kan vara några rör. Alltså alltid det där lugnet så, men nu liksom när allting händer och alla ord och sådär liksom. Det blir bara värre och värre liksom. Ja. Det kan ju inte bli ett till hus vi måste avbryta. Nej, inte så. Vi behöver... Nej, men jag känner ju så här nu med att det blev ju bättre än i källaren lite. Mm. Och sen när vi kom upp igen, då kom ju lite obag. Sen när vi gick till Johan och han sa så här bara att fan, jag kan ju inte lägga ner nu. Nej. Alltså jag började ju få riktiga skuldkänslor med och detta. Det byggdes ju upp nu då under vägen vi gick. Och liksom. Ja, just det. Och så drar den där igång då. Mitt favoritinstrument som aldrig går igång och jag bara känner så att fan, det är inte kul. Nej. Jag vill ha ifrån. Jag förstår det. Kommer Johan också. Hur går det? Jag måste svara bättre väl. Ja. Jag var helt knäckt ut bussen. Knäckt? Alltså, jag är helt slut. Jag sa till Vilma, du måste ta detta nu. Ja. Jag hade med mig en kärring från huset ut. Så hängde det? Ja, hon hängde med mig. Hon har haft en son som heter Johan. Ja, så hon hängde med, så hon stängde bort henne. Nu är ni med för. Va? Jag är helt... Men känner du någon sorgsenhet eller nedstämdhet? Ja, men jag är helt slut, alltså. Ja, jag satt ju så, alltså. Ja, du har dränerat. Ja, kom ut, jag la mig ner i bussen. Mm. Och Linda och Sofia och Ilma bara, det är inte du, du brukar ju vara uppåt. Så Ilma ville att jag healade bara, och så gjorde samma sak som hon gjorde med dig i klass. Ja. Nu, va? Tillbaka. Sjukt. Viktor är helt, alltså... Han började nästan bryta och gråta där inne. Det var så jäkla starkt. Jag hörde när ni stod. Jag har inte sagt någonting till Vilma, så hon vet inte vad som har hänt där inne med er. Utan hon frågade bara när jag sa ingenting. Nej. Så vad som hände med mig. Men ja, jag kanske med sig. Jag vill rensa mig. Jag tycker vi gör så att vi tar in Viktor i bussen. Och så får hon fixa till dig också om det nu går. Jag vet inte vad som händer här. Det här är helt jävla galet. Så gör vi det. Så får vi väl se sen om vi kan gå in. Men då tar vi med Vilma in när vi går in. Ja. Alltså det här är helt, helt sjukt. Han gick inte vara drinne alls. Johan hade en kvinna med sig, men du har tre stycken med dig. Tre entiteter, eller tre mörka energier. Tre herrar. En av dem är väldigt kristen, så därför använder vi kors. För att jag vet också din tro, så vi lägger korset där. Och så placerar jag fyra kristaller. De här är jättestarka, de drar ur all negativitet. Och nu kan det ske någonting med dig, alltså en urladdning. Så att om du skakar eller så är det fullt normalt. Och så kommer jag lägga handen på dig, Viktor. Och du behöver inte säga någonting, bara ta in det. Åh, herregud. Jag vet inte vad de här vill dig, men som sagt, det är tre stycken som har fäst sig på dig. Och du har en man som liksom har satt sig i sin energi på dina axlar så att du blir tung. Och jag blir nästan lite emotionell, alltså det är någonting jobbigt som har satt sig på dig. Som vi ska försöka få bort och be den gå in. Jag ser en äldre man, gubbe med knappar och ganska otrevlig, dominant herre. Han har med sig de andra två som springer efter honom, så att de kommer gå med honom in. Ja, det är så här. Händer någonting? Hela bossen som hade till när du gjorde det där. Ja, vi skickade precis iväg dem. Så att det hände i samband med det. Thank you.
kan vara lite rester från de här energierna, men det är ingenting som är på dig nu i alla fall. Utan det kan vara, det kännas lite konstigt, en utrensning i kroppen. Men vi har liksom fört in det igen. Så att du nu bara var i det där och ta din tid. Och sen så har du på dig det där också på vänster arm. Lite extra beskydd. Hur känns det? Känns något lättare. Eller det börjar i alla fall. Det kommer, ja, ge det typ 5 minuter. Det är liksom, jag kan känna det du känner. Att det är någonting som har släppt. Och det kommer kännas mer och mer. Så bara var i det. Så kommer du känna förändring. Men sjukt, alltså det är vi är några stycken här. Linda också väldigt emotionell här. Och Niklas, du är här. Vi är inne i bussen allihopa. Alltså det känns verkligen. Till och med jag kände att det blev väldigt, väldigt starkt när vi kom in här. När hur du tyckte dig och vad som hände. Och det sjuka är väl att du säger ju till Johan att en kvinna och att det fanns en son kopplad som heter Johan. Och jag har ju namnen på de som drunknar här nere. Och då är det en 29-åring som heter Johan. Som har drunknat här. Ja. Så att det finns. Det finns dokumenterat där. Helt sjukt. Ja. Det har ingen aning om, jag har ingen aning om. Nej, det är bara jag som har namnen. Vad säger ni, ska vi ge det ett par minuter och så går vi in igen? Eller vad säger ni? Då får väl vill man hänga med då? Ja. Okej, vi är inne igen. Ni har fått se hela processen, helt sjukt det som hände precis. Att två stycken får gå ut så här fort från huset. Ja, och så det är ju det här, när det blir ju lite halvpanik när man börjar märka att folk börjar ramla ihop, höll jag på att säga. Men det blir ganska intensivt. Och det är så jävla svårt att förklara den här känslan. När det händer så går det så jävla fort. Man märker vad det är som händer med mig, men man kan inte bearbeta känslorna. De äter på en tills det bara tar slut. Allt man har i sin egen kropp. Mm. Men det är som sagt, vi har ju tagit en plats i den byggnaden. Där vi vet att det har hänt lite saker för oss själva. Och nu har Vilma fått följa med in. Jag vet inte vad du känner när du klev igenom dörren här. Jag känner mig uttittad överallt. Ja. Och så här, lite flummig. Alltså förvirrad och ögon överallt. I varenda litet fönster och hörn. Vad var det jag sa när jag såg här? Mm. När Johan gick ut. Mm. Första ordet jag sa när du gick ut. Jag känner mig uttittad, iakttagen från alla håll här. Från alla håll. Det är exakt verkligen här jag står precis på samma ställe. Mm. Ja. Det är sjukt. Det är samma ord. Det är samma ord. Nu kryper det på från alla håll. Jag börjar känna mig iakttagen. Jag vet inte, från alla olika håll. Okej, vi hann ju komma dit en bit. Ska vi prova igen nu då? Vi har instrument kvar som ligger. Vi har inte tagit med dem och fått stå. Vi får se om bilen står kvar. Ja, just det. Har det fångats så har ni kanske fått se det på övervakningen. Men vi ska kolla. Du har inte ens gått runt där. Nej. Det här är första gången du sätter fötterna i den här byggnaden. Så det kan bli lite svårt för dig kanske att orientera dig. Men vi har tagit oss till ett ställe i alla fall. Där de säger det händer lite saker. Så du ser, vi har placerat ut instrument dit. Vi kom faktiskt lite längre. Vi var i det rummet. Ja, just det. Det stämmer. Men vad som rör sig här, vad det är, ingen aning. Men jag kan också berätta för mig vad det är. Jag går här med Viktor. Vi håller på att ta så här rekonstruktionsbilder. Och då flyttas den där stolen där inne. Oj. Mm. Det är därför vi fokuserar på det här. Annars hade vi inte stått här. Nej. På det sättet. Alltså det är... jag drogs hit väldigt fort. Det blir emotionellt här. Jag blir laddad här. Okay. Det är någonting som känns väldigt jobbigt. Och det känns som att det är en pojke som är här. Som också har påverkat stolen. Att han visar sig. Han visar sig för mig. Pojke kanske 10-12-årsåldern. Men samtidigt som jag har pojken där så har jag också energier här och där och uppe i trappen. Och att, som att de har väntat på det här. Att nu kommer mediumet in. Nu kan vi börja visa här. Och det här är energier som verkligen vill kommunicera. Alltså de är inte blyga. Nej. Det är verkligen att de vill fram. Och det är så mycket så att jag behöver typ fokusera på någonting i taget för att jag hör massa röster. Det är både män, kvinnor och också barn, men främst pojken som känns väldigt emotionellt laddat. Och jag kan inte sätta fingret på vad som har hänt honom eller varför,
varför det är så känsligt. Men definitivt han som har påverkat stolen och hållit på, för att han är inte blyg alls. Och sen när vi gick igenom, passerade det rummet bakom Viktor, då så hade jag också en man som satt vid bordet där i hörnet. Okay. Som liksom stod så här i bordet och åskådar. Men det känns som att det finns en herre här, får ingen namn just nu, men en stor man som liksom bestämmer över det här stället. Han var herren här. Och han styr de andra energierna ganska mycket. Det var också han som följde med Viktor ut till husbilen och hade med sig. Den är stor där? Ja. Okay. Och det var hans energi jag kände av där i hörnet. Som att nu är han nöjd. Alltså han står nöjd så här liksom. Och så. Och att någonting laddas upp. Men det är som sagt någonting emotionellt här med den där pojken. Emil får jag namnet. Kan vara Emil, att den här mannen hette Emil också. Men Emil är ett namn i alla fall som jag vill ändå berätta. Känns som att det har bott flera familjer här. Jag vet ju inte ens vad det här är för ställe. Eller värdshus vet jag, men inte så mycket mer. Men det är liksom olika tidsepoker som jag ser. Olika minnen från familjer. Och mycket på den tiden när kvinnan var i köket och mannen var och jobba. Så att säga. Så att jag får mycket, mycket kvinnor som springer här. Mm. Ja, nu när ni pratar om det så visar sig också en till energi. En pojke i kanske 14-15 års åldern. Som visar sig. Jag såg hela honom, alltså hela konturerna. Då bara står han så här. Alltså väldigt obehaglig. Okej, var såg du honom ungefär? Precis framför mig i öppningen där. Öppningen till här. Ja, till alla andra. Nästa. Ja, exakt. Där bara stod han och bara spärrade ögonen i mig. Som att, vad är det här? Alltså inget trevligt han sände ut. Utan det var... Ska vi testa det rummet? Jag hämtar PRS-en. Jag stänger av nallen och lägger upp den hit. Yes. Låter bilen stå kvar. Ja. Så kommer in efter det. Så ställer jag sen PRS-en mitt på bordet där inne. Ja, eller om vi sätter nallen på stolen. Någonting, för vi har ju kameran där. Ja, men jag kan lägga nallen och byta ut dem. Bra. Så kommer jag in. Jag har med SLS kamera också som någonting vill mappas upp här också. Här i hörnet ser jag någonting direkt. I hörnet? Ja, precis där. Det var det första jag liksom tittade på och kunde känna in. Får gärna visa det här. Något barn som är kvar här. Eller jag får kontakt, ska jag säga, med två stycken män, två bröder som visar sig. Två bröder, de vill gärna berätta om att de typ har drivit det här stället på något sätt. Eller att de har bott här och drivit någonting i området. För de här bröderna kommer ihop liksom från andra sidan och visar. Och de dominerar den här ytan mycket, alltså här inne. Tror att de till och med kan ha levt ihop på något sätt, för att de är väldigt nära varandra, de här bröderna. Och ena brodern pratar om någon konflikt och att han var lite mer, han pratar om befolkningen eller området här, att han var inte så accepterad typ, och att man tyckte om den andra brodern mycket mer. Och de här känner jag ändå gott om, de gör liksom inget ont, till skillnad från den tonåringen som stod och spände ögonen i mig. Mm. Men de vet inte om varandra, utan det är liksom olika tidsepokrar som visar sig, men här är det i alla fall två bröder. Och den där mannen du pratade om som var ganska auktoritär. Mm. Som hängde med Viktor. Får du något namn kring honom? Får du till dig någonting? Nej, inte just nu. Det är som att han vill inte ge mig det just nu. Det kommer säkert komma sen. Mm. Men det är lite... Han vill att vi ska hitta någonting mer. Typ. Ja. Om honom. Så vi testar en ghostbox här inne. Mm. Ja, prova. Vi ser vad vi får igenom för röster här. Ja. Och ghostboxen funkar ju som en spiritbox. Vi kommer att lyssna. Är det män som är här så hoppas de verkligen kommer igenom. Är det barn här så hoppas jag också. Så jag startar den. De är männen som rör sig här i den här byggnaden. Kan du säga era namn? Om ni undrar varför jag håller den upp och ner så är högtalaren här. Så jag har den mot myggan. Det blir mindre ljud när jag har den så. Kom in hit nu. De är två bröderna som är här. Kan ni se era namn? Det är Blixt.
blixten eller det blixten. Ja. Ska bara gå med kameran dit och bara lysa in där borta om vi kan se något. Ge den här om du får upp någon som står. Är det någon som står här i dörröppningarna? Kan du visa den om du vill? Alltså jag har en väldigt märklig känsla på kroppen. Jag brukar inte ha det. Jag brukar ofta känna energierna. Alltså mer i luften så. Men det känns som att energier typ klämmer åt mig. Alltså att det är jättemånga händer på mig. Och typ vill dra ner mig, tynga mig liksom. Och att det ska kännas tungt. Inte bara tryck över bröstet utan mer fysiskt. Jag kan också koppla det till att man... Att det är en energi som kanske var väldigt tung i kroppen. Men här känns det... Jag får in 3 stycken olika energier som är runt mig och lite på mig. Försöker komma åt mig liksom. Och jag har inte känt så innan heller. Alltså det är verkligen som spindelnät över händerna. Och sen hur någon alltså, tar mig hårt verkligen på kroppen. Försöker de dra dig ut eller dra dig ner? Eller? Ja, men mer ner. Alltså så här att... Bli så liten som möjligt, typ. Det är ganska intressant, Tony. Mm. Med tanke på vart du är. Vad tänkte du? Det här rummet. Ja, styrelserummet här. Styrelserummet. Mm. Här satt nog bara män. Ja, för jag känner mig väldigt felplacerad. Alltså, jag ska inte vara här. Nej. Det är den... Det är coolt. Mm. Mm. Men nu är det en kvinna som är här. Om inte du tycker om det så vill jag att du ska gå fram till den här järnpinnen där på bordet... Och får den att låta. Eller får den att börja glöda upp. Jag får en jättestark magkänsla att jag bara ska ställa mig här liksom. Och inte vara i rummet. För att jag hör så här, ut med kvinnan eller ta ut henne. Wow, ja. Wow. Direkt börjar den glöda. Mm. Och nu kommer den börja prata med er. Okej. Okay. Får jag det som. Wow. Så kvinnan är inte här inne nu. Vad kan du mer göra? Man har ju hört steg där uppe. Och här nere. Tunga steg. Mm. Ja. Som de är som med klack nästan. Mm. Mm. Jag ska ju gå vidare då. Ja. Nu har vi testat det här. Då tar vi okänd mark nu för oss allihopa. Mm. Exakt. Chans att visa dig och kommunicera här. Börjar glöda väldigt bra här inne nu. Vars? Rotera runt på bordet. Asså? Ja. Ska vi ta kontoret här direkt? Gör det. Det är inte så stort men... Någon som är här? Här vill jag ändå placera... Kanske för att det är ett kontor, men jag vill ändå koppla den här större mannen som följer med Johan ut. Att han liksom har hållit sig på, det behöver inte vara just här, men han visar alltså att han tillhör ett kontor och han klubbar igenom beslut. Så att han var verkligen en högt uppsatt eller någon man lyssnade på. Mm. För här vill jag ändå känna av liknande energi som Johan hade med sig. Eller nej, Viktor. Inte Johan. Just det. Viktor. Jag ska se, stå kvar där. Det är någon över dig nu, Vilma. Ja, jag har känt att det är någon som... Så, när du pratar om den här mannen, eller auktoritära mannen, så är det som jag inte ska förklara. Det är som att det är en någon som är hänger över. Jag står jag jämte dig precis. Jag tror nästan det är han som vill trycka ner mig också. Alltså få mig att känna mig så liten som möjligt. Att han lägger händerna på mina axlar och bara trycker ner. För att så här, nu säger han att nu var jag till ditt territorium i bussen. Nu är du i mitt, då ska du följa mig. Mm. Så. Precis, där så försvann han också när du sa det där. Mm. Okej, ska vi röra oss utåt där? Ganska litet där rummet. Till de större ytorna där. Mark. Stort. Okej. Mm. Alltså, vart man än går så känner man sig uttittad. Jag vet liksom inte vad jag ska fokusera på för att det är ögon överallt typ. Vart jag än är. Och samma som jag kände när jag klev in här. Att det slutar liksom inte där nere utan det är överallt.
Men här får jag en känsla av att den verksamheten som är igång nu, alltså om det finns personal och så, att här vill man helst inte vara. Att det är någonting jobbigt här, för att jag ser människor som är rädda när de går här uppe. Just för att det är så mycket iakttagna, eller att man känner sig iakttagen. Men här får jag dock in nästan bara kvinnliga energier. Mm. Det är liksom inga män i rörelse här, utan mer feminint och kvinnligt. Känner också att det blir riktat på mig som är ung. Alltså för att vanligtvis så brukar kvinnor kunna vara ganska vänliga och snälla och omhändertagande. Men här så blir det mer riktat mot mig från kvinnornas håll. Att de blir nästan lite otrevliga och lite... Så här, vad gör du här så ung flicka? Gå härifrån typ. Mm. Så det är ändå lite otrevlig prägel på det här stället. Så de energierna som är här inne, är det någonting vi förmedlar till oss? Använder maskinen om ett annat... Eller gå till Vilma. Finger. Sätt fingret. Okej, okay. Var? Purgatory, alltså. Create. Här börjar jag stöd. Skapa rädsla. Purgatory, skapa rädsla. Precis säga det, för att jag känner in att man har haft någon seans eller någonting här, en portal, för att jag får upp Belzebub, jag tror det är en demon. Mm. Jag får upp det namnet hela tiden och så ser jag hur man har suttit och haft en seans just här, och att det är därför man är så rädd här, för att man har liksom en portal, och jag kan inte placera, jag tror inte att det är ett så pass mörker, men det är definitivt en portal liksom här upp och ner. Var det inte här jag såg det ljuset nästan? Det är det hörnet. I hörnet är det blått så här. Vi stod ju och bara spelade in när vi gick runt huset. Alltså en sån här, vad heter det? Rund vandring bara. Det intressanta är att man har, vad coolt, jag såg ett blått blinkande här vid din, i hörnet. Det var sjukt, jag såg en blå boll så här, två gånger. Det finns ingen blått här. Nej, det var sjukt. Ja, och det var som ett ljus, som ett blå... boll, typ som bara så här. Ja. Precis här. Mm. Men kolla den här texten bara lite snabbt här. Create, scare, work. Det är som att jag skapar rädsla på arbetet. Ja. Mm. Och sen bara entire för hela. För hela. Alltihop. Ja. Okej. Okay. Det är ganska intressant, för här är ju då de ändå säger att det är mest aktivitet så att de känner av. Och här får du till det väldigt mycket. Mm. Men det är också det här området som jag tycker ändå känns minst obehagligt just nu. Mm. Om jag för med hur det var där nere och på den andra delen. Jag vet inte vad ni säger. Eller vad känner du Viktor? Här är det lugnt. Ja, alltså det är lugnare. Här är det gött. Fast känner man. Ja. Det som var på mig där nere, alltså när vi var i det där kontorsrummet, det är fortfarande på mig. Alltså den vill inte släppa mig. Jag kan verkligen känna det. Att fortfarande att jag känner mig tung, men också att man håller på med det här spindelnätet på mina händer. Och det känns verkligen... Jag vet inte vad han försöker med, men hans mål är att göra mig så liten som möjligt ikväll. Alltså att han gör allt i sin makt för att nu ska vi utsätta mediumet. Så att det blir spännande att se, för att jag kommer inte trycka bort honom. Alltså jag vill ändå få fram någonting av det här. Jag får ta bort honom sen, men det blir spännande att se hur jag påverkas i det. För jag kan redan nu känna tryck i huvudet och att det, liksom, att det är på väg så. Mm. Men ja, han är verkligen efter hela tiden på mig. Ska vi börja röra oss neråt? Ja, jag tycker vi gör det. Men då går vi ner den här vägen då. Ja. Sitter Johan. Ja, här ja, precis. Hur går det? Det känns som att vi är påverkade av hända nu. Jaha. Hur känns det här då? Lite samma känsla som vi har. Ja. Känns det lite lätt illamående, jag vet inte vart det kommer ifrån. Ja, men jag sa ju att du inte är stressad, jag kände så också nu. Jag tror det är det den här energin försöker med nu. Nu blir det som en aha-upplevelse. Att tryck ner mediumet så att hon inte börjar med henne liksom. Tryck ner henne så kan man påverka alla andra sen, känns det som. Vi skannar det stora, rummet här först. Storstugan. Där, direkt dykt upp någonting. Vad? Nej.
Kan du komma tillbaka igen? Som gömde sig bakom här precis. Med rysningar tillbaka när vi går in här. Det var det är med det här rummet. Där är någon som är på bordet typ. Mitt framför här. Jag placerar ut lite instrument medans. Ja. Jag lägger ut den här pyramiden här. Här är väldigt, det är någon som krälar på bordet här typ. Ja, det är ganska många energier här. Typ 7-8 stycken i det här rummet just nu. Som jag kan känna av. Och jag börjar se spikar, alltså arbetare. Det är någon arbetare som försöker få kontakt. Visar spikar och hur man har hamrat och så. Och hur man har tillhört den här platsen. Men jag får inget obehag här utan snarare en värme. Men att man definitivt kan känna av att här är det mycket energier som rör sig. Och också att när jag kliver in i rummet, först så kom de till dig. Men så fort jag kliver in, då backar de undan lite. För att de vet inte hur de ska kommunicera, så de är inte van med det här liksom. Så lite rädsla över det. Jag tänker att jag sätter mig här. Så vill jag verkligen att du ska visa din styrka en gång till. Kom tillbaka det som var här innan. Den starka energin som fanns i det rummet. Det kanske var de som satte sig här. Bra, kom nära mig här. Ser du den som är... Bra. Du pekade mot den. Precis, använd den också. Gå till den nu. För nu är det vi som bestämmer här. Jag bara ryser igen här. Jag kan säga så att jag inte duggar av nu. Ingenting. Nej, men ingenting. Det känns också som att så fort jag lägger mig i, då blir det tyst. Alltså då kommunicerar de inte. Nej. Så att... Och så till den nu. Visa att du kan det här nu då. För du var här nyss och du visade din styrka till oss. Få den här speldosan längre bort och börja spela då. Gå förbi den. Jag får in att det är en kvinna som håller på nu. En kvinna? Ja, mm-hmm. Som är liksom det starka. Okej. En kvinna som bara skrattar, hon hånskrattar åt er liksom. Följer hon med uppifrån? Är det en av dem? Ja, jag tror det faktiskt. Och jag får in namnet Elsie, eller Elsa kanske. Elisabeth också kan också vara någonting i den. Eller ska vi göra så här, Vilma? Ja. Att du går ut till Johan. Ja, jag tror nästan det. Sätter vi Johan ett tag. Ja, prova det så får vi se om det där kommer tillbaka. Ja, så får vi se om det blir annorlunda för oss här inne. Ja, för jag tror inte energin tycker att det är lika kul när jag är Nej, här. Nej, det känns som det. Mm. Prova det. Men är det samma? Tycker du hur känns alltså det samma? Han är bara jättetrött. Bara dränerad typ. Ja, lite så. För det känns som att det inte alltså det är inte samma som du vet när vi kommer första svängen. Sen kanske det är någonting annat här i och för sig, men. Jag funderar bara om vi ska testa en teori, Tony. Ja. Du är den enda som inte har fått beskydd. Nej. Det är det jag börjar. Nu är vi fler som har beskydd på oss. Mm. Vad händer om vi två går ut? Vi har nu övervakningskamera där. Ja. Kan jag sätta mig någon så? Och ljudet spelas in separat på dig så. Och du bara sitter framför kameran. Du har ju instrument runt omkring dig här. Ja. Bara testa och se om det drar igång mer. För då vet vi att det här Vilma har gjort gör också att vi trycker undan det. Det är skyddade. Ja. Det är sant. Vi testar det bara. Jag provar att sätta mig här då. Var har vi? Där är min kamera va? Ja. Ska jag sätta mig här då? Ja, precis. Okej, nu är jag själv här. Man drar igång även en portalklipp så du kan kommunicera. Det finns ingen här nu. De som har beskydd och de som är skyddade, de är inte alls här nu. Jag har inga stenar, ingenting som är... Om något beskydd alls. Kan du dra ut en stol och göra ett högt ljud här inne? Jag har en tröja på mig här.
Kan du dra i min tröja eller min huva? Om du är här inne. Åh, god, det där var... Jag vet inte om det var ljudet eller om jag bara gick in i mig, men det var som att någonting bara... Schaff! Kan vi testa en gång till? Gör någonting nu. Som får mig att vilja lämna det här huset. Vem är du? Säg ditt namn till oss. Johan spyr. Spyr? Ja. Va? Ja. Ute? Ja. Ja, han bara reste sig upp och sprang. Hon fick ju hila en gång till. En gång till? Han spyr hur mycket som helst. What? Kom det efter det där eller? Ja. Gjorde. Jag har aldrig varit med om det här. Jag fattar inte heller bara. Alltså det är no- jag kan inte. Nej, jag vet inte vad det här är. Hur går det, Johan? Han ser helt. Ja. Jag stod då och healade han och sen resade sig och gick bara. Ja, efter typ 5-6 minuter. Han blev pigg efter jag hade healat. Ja. Och sen så bara satt han igen, såg jag. Och så bara sprang han rakt ut. Rakt ut. Och jag tror du sa också, gör någonting med mig, gör någonting med mig. Sen stickade han ut. Det på Johan då? Ja. Alltså vad är det som hände här? Hämta papper. Det är ju... Jag sitter där och försöker, men det är så Johan om han blir så där påverkad då. Ja, det är sjukt det här, att det blir så starkt. Det här, sånt här har vi aldrig sett på, vad det nu är som är som påverkar nej. Så starkt. Vi vet ju att vi är oss in i troman, ja. Men det kan ibland så får man ju mer än vad man önskar. Ja. Och, men vi har känt hela tiden sedan vi kom hit att det har varit en speciell byggnad. Ja, och jag känner också i min egna andekontakt att så här, det här är något helt annat. Det är inte som jag brukar, alltså det är inga vanliga energier. Det är, finns vissa vanliga, men jag kan inte sätta fingret på vad det är. Nej. Och just det här starka, att de där kvinnorna som jag berättade om, att de, alltså är det något ställe som är demoniskt så skulle jag säga att det är det här. Och det är sjukt, för det var ju inget, de kände ju inget ingen ondska här på det sättet. Jag tror jag rotar lite i Pandoras box här. Alltså, ingen har ju varit här och gjort det här. Nej. Det här är första gången någon är här och dokumenterar. Det är första gången någon, tror jag, tar hit ett medium. Det är första gången någon tar hit all den här tekniken. Ja. Och att vi verkligen försöker rota i det som du säger. Och lyfta upp grejer. Och det kommer bara smack så starkt till... Ja, men först alltså Viktor och Johan och... Ja. Nej, sjukt. Hur känns det nu? Känns det bara helt slut? Ja, helt slut. Alltså det känns bättre, men jag blev trött. Men kom det efter, kände du när hon healade dig att det bara började snurra eller någonting? Nej. Vet du, när jag var bad henne, alltså jag sen nu är tillbaka igen, jag var helt... Mm. Och så tog, hon stod, alltså, ja, hon stod så här bakom mig, vad fan är det som händer? Och så kom ni hit, och så var bara, när ni kom hit, bara... Och så bara kände jag, bara, nu blir jag ännu tröttare igen, och bara, nu måste jag spy, och bara... Ja. Fan. Jag bad den göra någonting med mig där inne, men det är jag som gick på dig istället. Nej, sjukt. Eller är det? Jag vet inte. Nej, det är konstigt. För det känns som att okay, vi får skippa, för vi kan ju inte börja må dåligt allihopa här. Alltså, det går ju inte. Vad gör vi? Hur går vi vidare? Vad vill de människor? Du säger också, du har aldrig varit med om något liknande. Det är ett förvirrande ställe. Ja, jag äter upp Viktor, äter upp Johan. Jag är kört. Men jag kan inte knyta ihop. Alltså jag får ingenting att jobba med, känns det som. Bara att man går och bara river upp mer och mer, typ. Mm. Samtidigt som jag vill ju såklart ta reda på vad fan det är för någonting här. Men det är så konstigt. Det är jättemärkligt. Ja. Ja, sjukt. Ja. Ja. Ja, hur ska vi gå vidare? För jag vet inte vad... Vi kan ju inte trappa av en och en, vi har ju gjort det tidigare. Jag vet. Så här var det du gjorde sist. Nu är det inte tur att du är inte framför kameran. Så det går ju fort. Ja. Men det fortsätter ju. Det fortsätter ju om Viktor börjar. Då tappar vi också kameraman. Och vi har kört på här ett tag. Vi har varit med om massa konstiga saker. Man har alltså konstaterat att det är något lurt här.
Alltså det är ju något som rör sig här. Mm. En stor jädra massa av energier. Mm. Det finns en auktoritet i det hela. Mm. Som kan göra det här. Och intelligens över det också. Ja. Och vill få ut vissa. Det är det som lite skrämmande på ett sätt ändå. Att den vill försöka få ut folk så här. Ja. Ut från huset. Du sa ju det direkt till mig när du kom hit. Mm. Vad jag, här är ju helt konstigt som när ni skickar hit henne. Mm. Det du sitter på fel ställe säger hon till mig. Och ändå är det jag själv som har valt att sätta grejen här. Ja. Det fick jag för det. Men då kan jag också säga vad det är också. Nybyggd del, gammal del. Du sitter mitt emellan allt. Ja. Den här är en, precis, där är en passage. Den här, man sätter ihop husen. Men gör så här. Innan vi lämnar nu, alltså det, vi är på håret och måste lämna det istället. Vi tar Nestes. Vi tar Vilma. Vi sitter i stora rummet. Mm. Vi låter SLS-kamerorna vara kvar. Vi låter utrustningen vara kvar bakom. Bakom Vilma är det. Börjar laddas upp. Alltså jag har rysningar. Vi har ju haft tre timmar. Det här är så här en spot som är väldigt statisk, känns som. Då kör vi här då. Den man som har varit här, vem vi tror i alla fall. Kan du kommunicera till oss och säga ditt namn? Är du rädd för oss? Portal. Har du följt med oss från ett annat ställe? Är det någonting du vill förmedla till oss, så använd hon som sitter där. Jag måste bara säga en sak, att jag slutar höra ljudet. Alltså jag tror jag går in i något helt annat. Jag hör liksom inte, det är bara helt tomt. Men det låter fortfarande? Ja, det låter fortfarande, men jag kan inte, det händer något jättekonstigt. Alltså jag slutar fokusera på det, för att jag är någon helt annanstans. Vill du att jag ska testa? Ja, jag tror, jag kan nog inte det här. Okej, då har vi bytt. Då är Niklas framför dig. Här var det som de har tänkt. Här var det som det var tänkt. Okej. Okay. Då har du Niklas, då kan du kommunicera och säga vad du vill till oss här nu då. Vem är du? Han får ett helt annat ansikte nu tycker jag. Alltså det ändras, han föråldras. Jag tror de kommer nu. Ja. Vem kommer här? Alexander 17. Alexander 17, det var som någon pratade bakom oss. Men sa inte Alexander jag Alexander? 17. Jo. Ja. Och så gick den igång bakom Niklas också. 17. Tonårig. Ja. Vad sa du? Tonårig. Ja, tonårig. Litet barn. Barn. Alexander 17. Och det var skratta, en kvinna som skrattade. Mm. Med riktigt elakt skratt. Ja. Vem är du, den där kvinnan? Alexander 17 säger du att det är... Den underförstådda här. Underförstådda. Vad vill du göra med oss? Någon viskade mitt namn, Niklas. Mm-hmm. Knack, det smäll här. Ah. Shit, det brände till i min arm. Okej, var det du som gjorde det? Brände du här Niklas med någonting? En cigarr eller cigarett eller? Vad gjorde du? Är det någon som drar i den här? Nej. Nej. Är det någon som har i den här? Nej. Nej. Vad är det? Någonting du vill hälsa här? Erik. Erik. Någon ropade efter Erik. Okej, Erik. Vem är det Erik? Det bränner där på min hand. Okej. Jag bryter Niklas här. Jag bryter där.
Så jag börjar känna så här, samma magräkt som jag hade i Yrtivar, bara så här, hugger. Alltså, och du känner på handen någon som bränner. Alltså, jag vill inte röra dig ifall det blir någonting, men jag vet inte. Det enda jag kan tänka mig när jag sitter där med all den här grejen, det hugg jag fick här. Det, om du har lagt ett beskydd på mig så försöker de trycka in på något jävla vis. Men det går inte. Men kolla där, är inte lite röd prick där nu? Jo. Det här är någonting där. Ja, där. Svider något fruktansvärt där. Vad fan är det där? Ja, någonting bakom det också. Vad är det där? Ingen aning, som en liten prick. Ja. Okej. Okay. Ja, det är, alltså, jag känner att jag börjar med att må sämre in nu. Ja. Alltså, jag får yrtevara känsla i hela bröstet så här. Vi har varit här ett tag och det är som... Nu har Johan gått ut i och för sig, men det här är den mest konstiga utredningen. Ja. Alltså, jag får inte grepp om den. Nej. Ja, men det är som sagt, stället är ju lugnt för de som jobbar här. Så är det. Det grejen är att de rotar inte det som vi gör. Nej. Jag tror ju de är nog lite rädda för om vi rotar för mycket vad som kommer komma fram. Ja. Och vi har nu stött på det. De försöker på all sätt få oss att lämna härifrån. Mm. Det får vi också respektera. Det här är ändå en utredning vi har gjort. Självklart. Vi har ju kommit i kontakt med någonting som verkligen skrämde skiten nu. Det är ju Viktor här till exempel och fått Johan att lämna. Så jag är supernöjd. Men det är synd att det är bekostnad av personen. Ja. Mm. Vi fick ett tips om ett värdshus strax utanför Umeå där ägarna upplever paranormala fenomen. Det vi inte visste var att huset skulle påverka oss så pass mycket att vi en efter en fick lämna huset. Vilma känner av att vi alla har med oss energier som klamrat sig fast vid oss och hon får i omgångar försöka ta bort och skicka tillbaka andarna in i huset igen. En av de starkaste händelserna var Viktors reaktion på att han inte ville vara kvar i huset och han kände en enorm rädsla. Jag känner att det här är inte kul. Jo, han blev så påverkad att han fick gå ut och kräkas. Allt detta sker samtidigt som Tony sitter själv och ber de som är där att göra någonting som får honom att lämna. Men istället ger det sig på Johan. Strax efter så känner Tony av energin och på slutet av utredningen fick även han gå ut. Vi slutförde vårt uppdrag med att göra en utredning. Och med facit i hand så kanske detta var en av de märkligaste utredningar vi någonsin gjort.